Sökfunktionen i TrackYourBack innehåller en mängd olika verktyg. Hitta den här uppe i menyn. När du trycker på den så dyker det här fönstret upp och du har flera olika flikar, personsök med flera varianter på sökning. Vi ska titta snabbt på personsökningen. Dels kan du naturligtvis söka efter namn på det här sättet och få upp en lista med de individerna som det kan gälla. Vi kan naturligtvis ändra förutsättningar här. Vi kan istället för att skriva in hela namnet så kan vi bara söka på börja med. Och då när jag skriver in halva det här Maria så får jag även upp då sådana namn som Margareta med flera. När vi trycker på en person på det här viset, då zoomar trädet in till den individen som vi har sökt efter. Istället för att söka på namn så kan vi också söka på levnadsår. Jag vill nu ta reda på alla som har blivit över 95 år gamla till exempel. Och då får jag upp dem omedelbums här i listan. Och nu vill jag visa er ett bra verktyg för att visualisera de här träffarna ute i trädet. Jag trycker på färgmarkera träffarna. Då får jag nämligen upp de här. Jag stänger den där. Får upp de som har blivit över 95 år som blåa punkter på det här sättet och kan därför hitta till dem väldigt snabbt ute i trädet. Vi kan också söka via yrke. Om jag skriver soldat så får jag upp alla individer där jag i yrkesbeskrivningen har skrivit in ordet soldat här. Om jag färgmarkerar dem så får jag naturligtvis upp det i trädet och här är det ju särskilt kul att se efter olika kluster som då visar upp om ett yrke har gått i arv till exempel. Vi kan också söka via händelser. Jag ska visa begravning här. Jag har nämligen bara skrivit in begravning på en enda individ i mitt träd. Begravning finns, då dyker den här personen upp och istället skriver begravning saknas. Då får jag upp en väldigt lång lista eftersom jag då inte har skrivit det här på någon annan individ. Dessutom så har vi då en knapp för att visa anförluster. Och det är också en väldigt snabb sökning. Vi trycker på denna så får vi upp listan på de anförluster som jag har. Om jag färgmarkerar dem i trädet, jag gömmer ner den där fönstret lite grann, så ser jag då mina olika sjok av anförluster. Ofta så hamnar ju de här en bit bak i trädet. Till exempel är det så att det här lilla klustret på fem individer är precis samma som det här lilla klustret. Så det är samma personer där. Vi har också några stycken här uppe som är samma individer faktiskt fyra gånger i mitt träd. Medan det här klustret är en ganska komplex samling av ingiften på olika sätt. Med den här snabba visningen vill jag visa er kraften i vårt sökverktyg. Det har väldigt mycket möjligheter att hitta runt i trädet. Och som sagt, du har också andra varianter av sökningar som du kan göra via TrackYourBack-sökfunktion.